Jaha, mina vänner. Är ni redo? Vad bra. Välkomna till ett seminarium om ett ämne som är oerhört angeläget för oss, nämligen rätten till rehabilitering. Har kartan ritats om? Jag heter Lars Berger-Kleber och är vice ordförande i Handikappförbunden och är värd för den här tillställningen. Sen ska jag inte göra så mycket mer än sitta och lyssna, tänkte jag. Vi har fått en enastående panel här, bestående av från vänster till höger Monica Lindstedt, Eva Olofsson, Sineva Ribeiro och Stefan Jutterdal. De kommer att delta i en diskussion här om den här svåra frågan. Under ledning av Ulf Brännström ifrån Astma- och Allergiförbundet som ska vara moderator. Och då får du ta över nu och presentera deltagarna till mera ingående och leda diskussionen. Varsågod. Tack så mycket. Det här ska bli väldigt intressant. Jag heter alltså Ulf Brännström och kommer från Astma- och Allergiförbundet. Och jag har varit med i arbetet om socialförsäkringsfrågorna i HSO-sammanhang, bland annat i framtagandet av den här skriften som jag hoppas att många av er har upptäckt. En socialförsäkring för alla. En del i den här, en rapport till den här socialförsäkringsutredningen, socialförsäkringsutredningen, och kanske får tillfälle att återkomma någonting till den. Medverkan här är Eva Olofsson från som är ordförande i beredningen för primärvård och äldreomsorg inom Sveriges kommuner och landsting. Det är Monica Lindstedt, ordförande för Företagarna, Sveriges största organisation som arbetar med, för företagare, som arbetar politiskt för att förbättra villkoren för ägarledda företag. Sineva Ribeiro, förbundsordförande och ordförande för Vårdförbundet, som ju är ett fackförbund för många yrkesgrupper inom vårdområdet. Och Stefan Jutterdal, som är ordförande för fysioterapeuterna och sjukgymnaster, alltså, som ju är väldigt mycket berörda av beslut och omkring rehabilitering. Och den fråga som har, jag tänkt lägga upp det här på det sättet att deltagarna här i panelen får tillfälle att under några minuter presentera ett svar, kanske en kommentar till den frågeställning som har, finns i programmet. Kanske 3-4 minuter skulle jag att hålla sig lite kort då för att ge bra utrymme för er som finns här i salen att fråga, kommentera kring den här frågeställningen så att vi får lite aktiv debatt och diskussion här med brett deltagande från er. Men den fråga som har ställts är ju utgående från den här socialförsäkringsutredningen då, som föreslår ändringar i hälso- och sjukvårdslagen för att förstärka rehabilitering till arbete. Och den nya patientlagen ger den enskilde stärkta möjligheter. Vilket ansvar har sjukvården och arbetsmarknaden när kartan ritas om? Och hur ska den enskilde få tillgång till god rehabilitering och habilitering? Så att den frågeställningen står ju i centrum för den diskussion vi ska ha idag. Jag lämnar ordet till dig först då, Monica. Hur vill du kommentera detta? Tack så mycket för ordet och tack för att jag får komma hit. Och lite grann prata om, alltså när man lyssnar på Stefan Löfven så känner man att han rör sig i stratosfären. Alltså allt han säger låter ju väldigt bra och vi kan ju allihopa skriva under på att det är den typen av samhälle som vi eftersträvar. Men han pratar inte om hur det ska gå till och han pratar inte om vem som ska göra det. Och det är ju där någonstans det fallerar. Jag företräder här 75 000 mindre och medelstora företag. Vi jobbar med lobbying ska jag säga, men vi är opolitiska. Viktigt att komma ihåg. Vi är inte en arbetsgivarpart till exempel. Av mina 75 000 medlemmar så är ungefär 50 000 direkt anslutna och ungefär 25 000 kommer via sina branschförbund. Det kan vara allt ifrån sotare till kiropraktorer till frisörer. Men vi är ganska många.
mer än hälften av de här 75 000 medlemmarna är väldigt små. De har 0-4 anställda. Ändå är det så att 4 av 5 nya jobb de sista 20 åren är skapade i våra led. De kommer inte från det offentliga. Men Stefan pratar ju om näringslivet och jag tror det enda han ser framför sig det är de riktigt stora företagen. Stora Enso, han pratar ju varmt om skogen och så. Men det är ju faktiskt inte de där jobben skapas. Han pratar om innovation och de här svenska entreprenörerna som har blivit globala på ett bräde så att säga. Han hade sitt exempel med ögonstyrningen Tobi, men vi kan prata om Skype eller någonting annat. De har blivit globala väldigt snabbt, men de är då inga kioskvältare när det gäller sysselsättning. Och de är inte några, tror jag, som kommer att värna de här frågorna. Därför tror jag att man måste tänka lite på hur ska det här gå till i praktiken. Det största hindret för tillväxt i mina led eller i våra led, det är rädslan för att anställa. Därför att man tar på sig ett extra commitment. Min uppfattning är att företagare, det är modiga människor. Modiga människor som tar ansvar för sitt eget liv och sin egen ekonomiska situation. Anställer man någon, då är man ännu modigare. För då tar man ansvar för ytterligare någon annans ekonomi. Och här menar jag att det måste finnas en mycket större förståelse från de som ställer krav på oss om hur det här ska gå till. För vi vill ju också att alla ska vara med. Vi vill också bidra till ett bättre samhälle. Men jag kan uppleva att det finns ganska liten förståelse för det här. Jag kan bara kort berätta att jag är ju inte bara en organisationsmänniska. Jag är en entreprenör själv. Jag brukar ibland säga att jag är mamma till Rut. För jag startade ett företag som heter Hemfrid 1996. Och det var då väldigt omdiskuterat, kan man väl lugnt säga. Den sista statistiken som jag fick från Skatteverket för 2014 visar att jag har fått 17 000 konkurrenter sedan 1996. Så det här har ju blivit ett begrepp och en bransch som sysselsätter ungefär 20 000 människor och används av mer än 600 000 hushåll. Och jag kan då inte begripa varför man säger att man vill lägga snubbeltråd eller minska skattereduktionsutrymmet för en bransch i tillväxt som sysselsätter många människor och som verkligen kan hjälpa de här grupperna som vi värnar om här. Men jag vet inte, politik är kanske inte logik alla dagar. Men hur som helst så tror jag att om vi krokar arm så kan vi göra väldigt mycket i praktiken och ta oss ner till verkligheten och inte befinna oss här uppe. Tack. Tack så mycket för det. Inledningen, det finns säkert många som är sugna på att kommentera, men jag tror att vi kör igenom allt det här på en gång och lämnar därför ordet till Monica Lindstedt. Nej, men förlåt mig, Eva Olofsson. Ja, just det. Vi är ju olika personer. Jag är från SKL då, och det kan vi väl säga att SKL har ju bytt majoritet från borgerligt till rödgrönt efter valet, men är ju en organisation där vi försöker komma överens över alla partier när vi kan, men ibland skiljer det sig åt. Våran programkongress efter valet nu, det kommer vi att ha i november, så då kan det vara intressant att se om SKL har till exempel lyft funktionshinderfrågorna på ett lite tydligare eller annorlunda sätt än vad man gjorde innan. Jag tänker inte polemisera mot Stefan Löfven här, utan jag går in på det här med rehabiliteringen. Och då tänkte jag så här att SKL som organisation, man svarar ju på alla statliga remisser. Det är ju en av huvuddelarna av SKLs arbete då, utifrån kommunernas och landstingens situation.
Men socialförsäkringsremissen, den är ute nu. Så där har SKL inte satt ner fötterna, det gör man i augusti. Så det jag säger får ni ta lite för mina erfarenheter och synpunkter. Inte för att det kommer att stå exakt så i SKLs remissyttrande. Jag tycker en viktig fråga när vi pratar rehabilitering och en utgångspunkt. Och mycket av det som finns i socialförsäkringsutredningen utgår ju från rehabilitering när man har ett arbete. Och det tycker jag att man ska vara väldigt tydlig över att rehabilitering måste gälla alla som behöver det till ett bättre liv. Och att vara medveten om att det här kommer att gälla människor som arbetar. Det kommer inte att gälla de som är arbetslösa, de som aldrig har kommit in på arbetsmarknaden eller de som har gått i pension, de här föreslagen, utan de är kopplade till arbetsmarknaden. Och jag tror att det kommer att påverka mest de som har fasta jobb. Det tycker jag är en viktig utgångspunkt, och personligen tycker jag man måste ha ett bredare grepp om rehabilitering. Det måste gälla rätten hela livet till rehabilitering, till att ha bra livskvalitet, så bra livskvalitet som möjligt. Sen tror jag att ändå de här förslagen naturligtvis kan vara ett steg framåt just för de människorna som är i jobb. För det bygger ju på att man i tidigare skede och på ett annat sätt ska samarbeta mellan sjukvården, arbetsgivaren och Försäkringskassan. Nu är det inte såna här förslag som säger pang, pang, pang och har viten eller sanktioner kopplade till sig och så, utan det är mer skapa möjligheterna och öppna för ett samarbete för att tillsammans på ett bättre sätt kunna stödja rehabiliteringen då. Och om jag ska se utifrån sjukvårdens och sjukvårdens utmaningar då, så har ju sjukvården kommit en bit på väg. Ni vet rehabmiljarden har man jobbat med. Ni vet att sjukskrivningarna som ökar väldigt mycket är psykisk ohälsa. Den andra stora gruppen är rörelseorganen. Och där har man utvecklat kunskaper om KBT-terapi. Man ska hjälpa människor med psykisk ohälsa i många landsting med de här pengarna, men inte tillräckligt i alla. Man har utvecklat att jobba, det kallas multimodiala team. Alltså det innebär team när man har läkare, sjuksköterska, arbetsterapeut, fysioterapeut, psykolog, kurator som gemensamt utifrån sina professioner kan arbeta med den person som behöver då det här stödet för att komma tillbaka till arbete och bryta sin sjukskrivning. Men det är ännu fler landsting som behöver bygga ut det här mer än på KBT-sidan. Jag tror att mycket av utmaningarna då, om vi ser primärvården, det är ju naturligtvis det måste finnas tid, resurser och vi måste ha den här teamkompetensen som jag pratade om. Och här finns det problem, både att det inte alltid finns tiden, det är väldigt pressat i primärvården på många håll. Man har korta tider, man ska klara av många, det blir väntetider annars. Den andra delen är ju då att ska man göra det här med personen i centrum så måste man göra tiden för det vi kallar en personcentrerad vård. Att personen själv är med och får vara med och styra och lägga upp och ha mål och man har tid att ordentligt diskutera med personen. Tiden måste också finnas för samarbetet här sen, att liksom samarbeta med arbetsgivaren och Försäkringskassan. Och det är viktiga bitar, och här tror jag det är en utmaning för sjukvården att klara av det här. Vi kan också säga att vi har idag brist på olika yrkesgrupper också, så att det är svårt att få tag på psykologer, det är ibland svårt att få tag på läkare, och är det stafettläkare och stor personalrörlighet så kommer det här att bli tufft. Men jag tror att det kan vara ett steg framåt på många håll. För vi vet ju att långa sjukskrivningar, när man blir borta länge från jobbet, gör det svårare att komma tillbaka. Om man inte har en sjukdom när man absolut ska vara sjukskriven. För då kan det ju bli ökad press och inte veta att man har tryggheten att vara sjukskriven när man behöver. Men för många sjukskrivningar kan det vara bra att ha en kort sjukskrivning eller en deltidssjukskrivning. Att få anpassningar på jobbet, få liksom det funkar med stödet från Försäkringskassan om man hittar liksom den nivå som den här personen orkar jobba på för att kunna ge stöd och öka det till man kommer tillbaka. Och här måste ju också ett samarbete, tror jag, finnas. Och det tror jag som också är lite intressant. Hur klarar man av att anpassa arbetsuppgifter och annat under tiden, eller om man inte klarar av riktigt samma när man kommer tillbaka till jobbet sen? Där slutar jag så länge. Tack så mycket, Eva. Och
nu är det Sinevas tur att... Tack. Sineva Ribeiro, Vårdförbundets förbundsordförande. Många yrkesgrupper så du i vården och jag vill beskriva dem. Det är barnmorskor, biomedicinska analytiker, sjuksköterskor och röntgensjuksköterskor. Och vi är 113 000, lite mer än 113 000 i Sverige idag. Det är två områden som jag skulle vilja lyfta fram. Och det är rätten till rehabilitering och livslångt vardagsstöd. Och jag återkommer till det. Det andra är att vi tror att vården måste ställa om. Alltså Vårdförbundet tror och vill ha en långsiktig och hållbar sjukförsäkring. Det pratar vi ganska mycket om. Vi vill också ha en långsiktig och hållbar arbetslöshetsförsäkring. Självklart. Jag välkomnar en utveckling av tidiga insatser. Det tror jag är jätteviktigt, precis som många här har uttalat sig om. Och en återgång tidigt i arbetet. Det som ibland förvånar mig, jag är också mamma. Och mamma till en dotter som lever med ett halvt hjärta och som ganska nyligen fick en stroke. Vilket gör att man har också en massa egen erfarenhet i den här världen, vilket är ganska spännande. Och det kommer jag att återkomma till. Men jag tror också på att jag skulle vilja att vi välkomnar förenklade sjukskrivningsprocesser. Det är ganska långt, det är krångligt, det är jobbigt. Enklare sjukintyg, ökad försäkringsmedicinsk kompetens. Hälso- och sjukvårdens ansvar för tidig återgång i arbetet är viktigt att lyfta fram. Och där vill jag faktiskt tillägga att det finns flera andra kunskapsområden som ibland glöms bort. Som kan användas i den här tidiga återgången. Och det är exempelvis omvårdnad som vi själva som sjuksköterskor har. Det är fysioterapi och det kommer väl Stefan återkomma till. Arbetsterapi inte minst. Det behövs en utveckling där det inte är enbart är medicin som man bygger hela sina beslut på. Det där tror jag är rätt viktigt. Utan rätt insats till rätt patient, till rätt person i rätt tid. Det tror jag är en av huvudsakerna. Vi har väldigt många lagstiftningar som bygger på hur det har varit. Och jag återkommer till det. I socialförsäkringsutredningen, 1200 sidor, det är rätt spännande när man läser dem där. Föreslås att arbetsförmåga och rehabiliteringsbehov ska prövas minst en gång i halvåret. Om återkommande bedömningar av arbetsförmågan och rehabiliteringsbehov vid längre sjukskrivningar var sjätte månad. Det blir en del av hälso- och sjukvårdens ansvar och det känns lite oklart hur. Hur ska vi klara av att administrera det här? Vem ska göra det här? Viktigt är väl att det tillförs resurser i så fall. Att vården inte bara blir en insats för sjukskrivning. Alltså för administrationen, intygsskrivandet. För då har vi glömt det förebyggande arbetet. Kommer vården, och det blir väl främst primärvården som vi ser det, att få ta över en hel del av det här ansvaret. Kommer det då några ytterligare resurser? Det kan man fundera på. Och hur lägger man till dem? Utredningen föreslår 2 miljarder. Det har också uttalats här tidigare. För oss är det viktigt att vi ska använda våra gemensamma resurser så effektivt som möjligt. Det vill jag medverka till och det vill vi som förbund medverka till. Men jag kan samtidigt som många av er alltså känna samma oro. Den personen med stora behov av vård och rehabilitering därmed får lägre prioritet i sjukvården. Är det så att det här skapar att de som har de stora behoven, jag brukar ha Agda som vi har som ett exempel, som har över 200 besök om året. Varje besök räknas som ett första besök där administration är ett stort problem skulle jag vilja säga. Kan det finnas en risk att betoningen och återgång till arbetet blir så stark att de här personerna glöms bort och inte får den vård de faktiskt har rätt till? Därför efterfrågar vi en kostnadsanalys. Jag tror att det är viktigt att tänka på det. Företagshälsovården ska vi inte glömma. Jag är ändå ett fackförbund. Det där är jätteviktigt. Vi vill att de kommer in tidigt. Vi tycker ibland att de används för sent i de här processerna. Vi vill uppmana och utmana arbetsgivare att verkligen tänka in dem. Och att regeringen jobbar aktivt med de frågeställningarna som finns där.
Den personen som har behov av ett livslång rehabilitering, den personen som överlever sin sjukdom idag som faktiskt inte gjorde det, typ min dotter. För 20 år sedan hade hon inte överlevt, idag gör de ju det och lever länge och ska klara sig resten av livet med sin sjukdom och hälsa. Har behov av ett livslångt vardagsstöd. Var lyfts dessa personer rätt till rehabilitering upp? Kanske tänker vi fel när dessa grupper talar, när vi talar om dessa grupper som rehabilitering. De här personerna kommer att behöva ett livslångt stöd för att klara sitt vardagsliv. Det kanske inte är rehabilitering i sig. Jag kan ta ett exempel. En kvinna som opereras för en gyncancer får både tar bort urin, jag vet, urinavföringskontroller. Vem ska stödja de här kvinnorna att faktiskt klara ett livslångt vardagsstöd? Det är inte en rehabilitering och återgång. De kommer inte att bli friska från det här. Utan de kommer att kunna behöva leva med det. Och jag vet att det finns olika delar av uppdelningen av rehabilitering. Finns i 4 delar. Medicinsk, arbetsliv, yrkes och socialt. Det andra jag vill lyfta fram är att vården måste ställa om. Vi måste titta på personer. Det måste ske ett paradigmskifte. Vi tar alla över en och samma kant. Där är personen viktig. Och där kan jag ta min dotter som ett exempel. Där hon vill pröva vissa saker men man har redan satt en diagnos. Det här att lagstiftning bygger in ramar som man inte kommer utanför. Det är särskilt viktigt att lägga möda på att planera hälsofrämjande insatser och sammanhållen vård för de personer som har det största vårdbehovet. Multisjuklighet, långvarig sjukdom, personer med omfattande funktionsnedsättningar. Det är dessa personer som den traditionella vården faktiskt idag sviker, skulle jag vilja säga. Tack! Tack Sineva. Och jag lämnar ordet till Stefan Götterdal från Fysioterapeuterna. Varsågod. Tack. Och jag företräder då ett fackförbund också, fack- och professionsförbund, som organiserar inte alls så många sjuksköterskor som Sineva, men väl 12 300 fysioterapeuter och sjukgymnaster. Och i världen sett så är Sverige ett av de länder som har flest sjukgymnaster och fysioterapeuter, kan man säga. Och rehabilitering är en hjärtefråga och en kärnfråga för en fysioterapeut. Jag vet att fysioterapeuter och hela teamet är livsnödvändiga för den som är i behov av rehabilitering. Låt mig först börja med att säga att vi lever i ett land och ett hälso- och sjukvårdssystem som är ett av världens bästa. Det är min ingång. Man ska komma ihåg det. Det ser bedrövligt ut på vissa ställen i världen i de här frågorna. Men det gäller hälso- och sjukvård i allmänhet. När det gäller rehabilitering så är det på ett annat sätt. Jag har varit med tillräckligt länge här nu för att veta att 1993 så skrev Sveriges kommuner och landsting, Socialstyrelsen och dåvarande Landstingsförbundet fram en skrift som heter Tidig och samordnad rehabilitering. Är det någon som kommer ihåg den? Och då sa överdirektören på Socialstyrelsen Olof Edhag, han sa det här får inte bli kejsarens nya kläder. Han stod i Lunds lasaretts aula och sa detta. Han sa det säkert på flera ställen och mycket välment. 10 år senare la Socialstyrelsen via Kerstin Wigzell fram en ny utredning där man granskade och redogjorde för funktionshinder och vilken rehabilitering som både habilitering och rehabilitering som behövdes. Det är klarlagt. Men Stefan Löfven, som inte längre är kvar i rummet, talet du höll var jättebra. Men jag saknade skärpan i funktionshinderpolitiken. Man kan notera att om man använder det begreppet som han gjorde här, nothing about us without us, det är ju europeiska handikapprörelsens ledord. Det kommer egentligen från en kvalitetsrörelse i USA som är, liksom, jag har jobbat mycket med. Och där grundaren av den, Donald Berwick, också använt ett annat uttryck. Nämligen, every system is perfect designed to get the results it get. Det vill säga, om man fortsätter göra som man har gjort, då blir resultatet precis som det har varit, vilket jag pratade med Stig Nyman om alldeles innan här. Du visste inte att jag hade det på min lista här. Därför skulle jag nu vilja erbjuda er, inte påkalla, men erbjuda er att bara på 10 sekunder, den som kan och vill, röra lite på er. Och kanske den som vill också ställa sig upp i lokalen. Man får bryta mot konventionerna så. Väldigt kort. Man behöver inte, man kan i alla fall hur man än är stå och röra på sig. Och varför gör jag nu denna markering? Ni får gärna sätta er ner igen. Jo, därför att vi lever i ett samhälle där man, om man fortsätter göra som vi har gjort inom rehabilitering och funktionshinderpolitik, så blir det samma resultat.
vi måste göra på ett annat sätt. Det är dags att gå till att visa resultat. Och då måste man jobba med patienter och närstående på ett helt nytt sätt. Man måste jobba med fackliga organisationer. Och jag är glad, Eva, när du säger att man vill ta en ny ton i det här arbetet nu. Och det tycker vi vet att ni vill det. Men det svåra är att komma till ett resultat. Vi vill om ett år eller två se tydliga resultat där funktionshinderrörelsen, handikapprörelsen och de fackliga organisationerna utgör får mycket mer inflytande på de här frågorna. Människor med funktionshinder får ju ofta stora hälsoproblem på grund av inaktivitet och stillasittande. Och rätten till fysisk aktivitet måste gälla alla medborgare, som Stefan Löfven sa. Alla. Och inte begränsas till till exempel 30 minuters promenad i veckan, vilket ibland är normen i biståndsbedömning. Och där kan vi som fysioterapeuter självklart bistå med anpassad fysisk träning. Det finns ett problem här. Politiken tror ibland att allmänt att ut och röra på sig är detsamma som fysioterapi, och vi har inte lyckats förklara det på ett riktigt sätt. Ni som sitter här vet att anpassad fysisk träning är någonting man behöver vara specialistutbildad för, och det finns specialister och det finns också öppen access till det här. Man behöver ingen remiss för att söka. Men det måste sättas i system och användas. Jag har utmanat Stefan Löfven precis innan när han lämnade här, fast den vet han kanske inte om, för han finns inte på Twitter som många av oss gör. Men jag har lämnat ett löfte i något som heter Change Day, som är den 4 juni varje år i Sverige, att jag ska verka för att man ska röra på sig mycket mer i alla sammanhang, till exempel när man sitter på möten. Det var därför jag gjorde den här lilla grejen. Nu har jag utmanat honom och nu utmanar jag er. Gå in och lämna ett löfte eller joina mitt löfte på det om att röra på sig mycket mer i alla sammanhang. Tack. Tack så mycket, Stefan. Nu har vi fått en exposé här och vi har ju hört socialförsäkringsutredningen nämnas ett antal gånger och så vidare. Och den är ju så att säga, det är ju ett, vi arbetar ju säkert alla med att försöka ta ställning och sätta oss in i den nu. Och även HSO jobbar ju med det här, och det kommer att vara ett remissmöte den 3 juni där jag tror att de flesta, alla inbjudna till så att säga. Kom ihåg det, 3 juni, då har man möjlighet att och påverka vad HSO kommer att säga. Här har vi ju också hört kopplingen till hälso- och sjukvårdslagen, vilket ju fanns med i frågeställningen. Och det har ju problematiserats några saker här som jag har fångat upp i alla fall. Dels det här med att det i socialförsäkringsutredningen är helt inriktat på arbetslivet och rehabilitering kopplad till arbetslivet. Och att det alltså saknas en del saker som ju har räknats upp här i panelen, har ju nämnt flera aspekter som så att säga inte täcks in i just det arbetet. Och det är ju en intressant aspekt. En annan aspekt är ju vilka konsekvenser får de här förslagen för hälso- och sjukvården självt, så att säga, för hälso, i och med att man ändrar hälso- och sjukvårdslagen. Vad blir det? Blir det några undanträngningseffekter? Vad betyder det för människor som står långt bort ifrån arbetslivet? Vad kommer det att betyda, så att säga? Och vad betyder det för målsättningen för hälso- och sjukvården att ge stöd till de som har störst behov och så vidare? Blir det den typen av undanträngningar? Men det är frågor som man får och som har ställts redan. Men vi har möjlighet här alla att komma med inspel och synpunkter till det som har sagts eller någonting annat. Det finns en mick här så att det finns möjlighet att kommentera det som har sagts, tycker jag. Jag skulle vilja lämna ordet till er i publiken, så att säga, som finns med här. Varsågod. Ja, Ann-Marie Lidmark, Tandvårdsskadeförbundet. Jag tänkte inte så mycket nu på mina egna medlemmar utan rent allmänt, för jag tycker ni har sagt många bra saker. Men man behöver ha någon uppföljning också för att kunna se att man gör rätt. Och det har ju diskuterats mycket också. Men då tänker jag att det kanske vore intressant att börja diskutera mer i hälsoekonomiska termer. Det kan anses lite fult ibland, men det är ändå ett mått då på om man lyckas och når framgång. Det är inte bara antalet läkarbesök eller sjuksköterske-timmar, utan det blir lite pengar i det och det brukar vara rätt bra styrmedel. Varsågod, Stefan.
Jag nappar på den därför att vi har lanserat lite debattartiklar just nu kring att vi lanserar fysioterapi som en möjlig lösning för landstingens ekonomiska problem. Nämligen om man slutar istället att se det som en belastning och se det som en investering och satsa på prevention, så är vi övertygade om att det finns hälsoekonomi där. Men, vet ni, då reagerar våra medlemmar för att man pratar ekonomi. Men det kan man inte, man kan inte låta bli att prata ekonomi. En investering är väldigt svårt att förklara, men vi måste satsa på förebyggande och prevention. Det kommer att betalas. Vi måste satsa på barnen, skolan och börja där och uppåt. Några ytterligare kommentarer här? Varsågod. Kanske fanns en kommentar från panelen till det här? Ja, nej, jag tänkte när du... Alltså hälsoekonomi tycker inte jag är fel. Därför att det är klart det är viktigt att titta på insatser. Vi satsar, vi ser vad händer. Och jag uppfattar nu att det finns en väldigt tydlig diskussion i sjukvården att gå från att det blir på de här olika processerna, massa statistik på besök och annat, till att gå till resultat. Och det är ett skifte som är på gång. Man jobbar mer och mer med personcentrerad vård där det är personen som man ska diskutera ordentligt med. Vilka mål har du? Hur ser det ut runt dig? Och att detta är olika runt olika personer. Och gör man det i början på första besöket så kan man lägga upp något mycket bättre. Och det har visat sig att man är mycket kortare tid inne på sjukhuset till exempel. Det är ju väldigt intressant att veta att det blir bättre för individen och dessutom är det kortare tid på sjukhuset att faktiskt satsa ordentligt på det. Däremot får vi aldrig gå ifrån vård efter behov. De med största behoven ska gå först och de ska ha den hjälp de behöver. Det Sinneve tog upp också att människor med väldigt stora behov ska självklart ha det och vi får inte ha undanträngningseffekter så det är de som får betala priset. Och det är väl det som är det viktiga när man har de här diskussionerna tycker jag. Jag skulle också vilja säga något kring den frågan. Jag tror det är jätteviktigt med hälsoekonomi och kostnad överhuvudtaget. Både i hälsa och förebyggande. Men jag tror att det måste vara mycket mer långsiktigt. Tyvärr så är ekonomi idag, om man pratar ekonomi i vården, väldigt kortsiktigt. Det är korta perioder och då har man också svårt att räkna långsiktigt vad är vinsterna. Utifrån den personen vi finns till för. Och det där tror jag man behöver fundera på. Hur kan vi få till att vi faktiskt också räknar in det långsiktiga hälsoekonomiska? Och där måste vi hjälpas åt flera andra, inte bara professionerna i vården. För det där är ju inte våra ämnen direkt. Utan vi behöver in ekonomer som kan göra det åt oss långsiktigt. Jätteviktigt. Ingen mer kommentar från panelen till den här frågan. Då har vi en frågeställning här nere. Sonja Jörgensen, HCO Skåne. Jag funderar på fysioterapi därför att det var som du sa 30 minuter i veckan. Vill man ha en intensiv behandling så måste man nästan idag åka utomlands. Så där är ju en massa, alltså den ekonomiska situationen, det gör ju att det begränsas till väldigt få som kan göra det. Varför är det så svårt att anamma den typen av intensiv träning här? Varsågod. Ja. Det tycker jag, om man säger man räknar utifrån ny regeringsambitioner, så är det ett bra utgångsläge. Det kan inte bli så mycket sämre. Därför att man måste ibland åka utomlands för att få den här typen av lång intensiv träning. Det är någonting som är märkligt. Om man tänker sig att man har en kronisk sjukdom eller en långdagen sjukdom, och så säger någon så här: nu får du bara ta den här nya fina medicinen i 2 månader. Sen får du inte fortsätta. Det är vad vi gör när vi utesluter till exempel träning och fysioterapi. I Danmark finns det ett system där man, om man har kronisk sjukdom och vissa diagnoser, så går man till och med avgiftsfritt. Jag tror att vi har en hel del att lära i Sverige i det här fallet och det utmanar jag alla politiker att ta tag i nu. Frågan var om du ska få upprepa frågan. Frågan var om det finns några planer på att göra någonting åt det här. Vi tillsammans från fackligt håll driver ju de här frågorna, men här krävs att man från ansvarig politiskt håll tar tag i det här. Okej. Är det jag nu?
Här är jag, Ulf. Ja, där nere är jag. Just det, varsågod. Ska du inte titta där? Nej, jag såg split vision. Anna Karlsson heter jag, ordförande i Reumatikerförbundet. En jättespännande debatt. Nu är det ju tyvärr så att ni är nog ganska eniga med oss, de flesta av er. Eller ja, det är ni nog allihop egentligen. Och Löfven borde ju vara här. Men det är lite märkligt, och särskilt med tanke på vad du säger, vilket också stämmer överens med verkligheten, att när vi pratar om rehabilitering så är det väldigt inrutat i olika fack. Jag får 10 gånger, eller jag får 3 gånger, eller jag får ingen gång, eller jag får 4 gånger. Det finns ingen individualitet överhuvudtaget. En del av oss behöver multimodala team, en del av oss behöver ha individuell träning, och en del behöver ha arbetslivsinriktad rehabilitering och så vidare och så vidare. Men det är ju väldigt märkligt att inte vi tillsammans, för vi här har ju kroniska sjukdomar. Vi som sitter här, och ni jobbar ju, många av er, med oss. Och även du som företagare har ju anställda naturligtvis som har olika sjukdomar. Att inte vi driver frågan om att det faktiskt är en investering. Mm. Inte en kostnad. Vi kommer alltid tillbaka till kostnadsfrågan. Det ska vara en investering i att låta de människor som har behov av rehabilitering få sin rehabilitering med ständigt återkommande ojämna mellanrum utifrån behov. Så att vi kan vara kvar i jobbet, så att du kan se till att vi, de företag som du representerar, kan se till att, att de får så mycket stöd så att man faktiskt kan behålla oss i arbete, eller att vi till och med kan få ett arbete. Att sjukvården, att Stefan kan säga, nej, du, Anne, du ska inte ha 10 gånger. Du ska ha 62. Sin Eva ska kunna säga, ja, men vi är ett helt gäng här, vi behöver ha både kuratorer och syrror. Och Eva ska se till att politiken ser till att det faktiskt blir utifrån ett individuellt behov. Och då är det en investering och inte en kostnad. Jag är oerhört irriterad över att vi bara pratar kostnader. Och så kommer vi tillbaka till hälsoekonomerna. Varsågod. Ja, jag har 3 stycken, jag ska ta med tur ordning. Ja, just det. Du. Här ska det vara ordning och reda. Rättvisa. Varsågod. Jag skulle vilja slå ett slag för att höja kompetensen hos patienterna. Innan patienterna vet vad man får och vad man inte får. Och förstår även kostnadsbilden som sådan, och kan vara med och värdera, så kommer det förmodligen inte att hända speciellt mycket. Och där ser jag handikapprörelserna som en kanal för att få en verksamhet igång. Det var någon kommentar här, kanske vi tar från panelen till just det här. Ja, det här är, det kopplar jag direkt till den nya patientlagen, där det är ju så att ni... Jag tycker det är helt rätt. Det är så att hälso- och sjukvårdspersonal idag har skyldighet att informera om tillgängliga, om vilka metoder som man ska kunna få och behandling. Och då kan man fråga sig, görs det i tillräcklig omfattning när det gäller rehabilitering? Jag tror det finns ett stort tomrum här, och det är ett utropstecken och någonting att följa upp under mandatperioden. Ja, personen. Den viktigaste, den som har mest kunskap om sig själv. Att inte den är en del av teamet idag, det är förvånande egentligen. För det är ändå så att det är den som vet hur jag vill ha det, och den som vet vad jag klarar av. Så att det jobbar vi för, verkligen. Ja, och jag håller helt med dig. Och det är väldigt bra att patientlagen tydliggör rätten till information. Men sen måste man ju stötta upp att det här funkar i verkligheten. Och jag pratade förut om personcentrerad vård, och det finns ett forskningscentrum i Göteborg där jag kommer ifrån, och som är väl det mest framstående i Europa, tror jag, på detta, om jag har förstått rätt. Men då säger sjukvården ofta och tror att man jobbar personcentrerat, men om man fördjupar sig lite i detta så gör man inte alltid det, utan det kräver kanske att man har en timme för första besöket, och ni vet, ofta är det 10 minuter, en kvart. Och så ska man sitta och skriva in olika IT-system som inte fungerar och allt det där. Det andra som är oerhört viktigt är ju att kolla upp att informationen har gått fram. Det vet jag att vi har kompetenscentrum för jämlik vård i Västra Götaland, och de har speciellt jobbat med att hitta system där man alltså frågar personen och tar reda på, har du förstått efteråt? För det är ju ofta så att man informerar utan att faktiskt ta reda på om informationen har gått fram. Och sen har vi också ett samhälle där människor kan ha lättare och svårare att förstå på grund av språk, på grund av funktionsnedsättningar och annat. Då måste den kunskapen finnas också, så man har en tillgänglig information som går fram. Så att det måste
Det är inte bara patientlagen, utan det man måste bygga upp sättet man jobbar på, kunskapen och metoder för att se till att informationen kommer fram och människorna har förstått den information man får. Det är jätteviktigt. Ja, jag som representerar ekonomerna här. Så at the end of the day så är det ju tyvärr så att det är vad det kostar som spelar roll. Och pengarna regnar inte från himlen, utan någonstans måste de tas ifrån. Och de pengarna in i vårt samhällssystem, de kommer ju från företagen, inte bara mina medlemmar utan även alla andra företag. Och vi måste då se till att vi får ett företagsklimat som gör att man också vågar anställa sådana människor, om vi nu pratar rehabilitering till jobb då, för det blir ju liksom min fråga lite grann här. Att man vågar anställa människor som också innebär en risk. För att ha en funktionsnedsatt medarbetare är en risk. Det är en högre risk än att ha en pigg och frisk ung människa. Man kan få mycket annat av värde med sig, men det är ändå en risk. Och därför så borde det vara betydligt billigare, om jag får säga så, att ta det här samhällsansvaret att anställa med funktionshinder än vad det är idag. Och så borde det vara enklare. Alltså, man får ju en administrativ härdsmälta om man försöker se på att som liten företagare ta sig igenom den här djungeln med alla papper och bistånd och utlåtande det ena med tredje. Så då drar man sig för det bara för att det är så jobbigt. Så att göra det enklare, mer tillåtande, mer inbjudande och inte liksom bara så här, tycker jag. Jag tänkte på att det här tangerar ju lite grann det här med vad är viktigaste förutsättningarna för ett gott resultat. Och det är som vi inom funktionshindersrörelsen har framhållit i många sammanhang, så är det ju individens egna drivkrafter, egen vilja som man måste utgå. Det är den starkaste och viktigaste faktorn för ett gott resultat. Och för att man ska kunna förverkliga sin vilja måste man ju ha kunskap, information om de alternativ som står till buds. Och man måste ju också vara en rättssäkert förhållande mellan patienten eller den som är berörd och det system som finns. Så att det är ju saker som vi har framhållit i våra olika sammanhang, att den här skepsisen mot människans vilja att komma vidare och så vidare, den är helt falsk, utan det är tvärtom så att där hittar man den riktigt bra förutsättningen för goda resultat. Men jag lämnar ordet vidare. Du ville ha en kommentar till det här, va? Eva var det då? Ja. Ja, nej, jag tänkte säga att här finns det ju en hel del, tycker jag, som behöver göras. Därför att inte minst för mindre företag är det naturligtvis krångligt, och för personen en väg in att man inte ska behöva kontakt med flera olika. Ett ställe där liksom hjälpmedel och annat finns, att man inte behöver bygga upp den kunskapen hos alla mindre företag, utan man kan vända sig till ett ställe och få det stödet. Det tror jag är en viktig del där. Sen tror jag när vi pratades här förut om Funka-utredningen, som jag tror många av er vet vad den var. Den förra regeringen gjorde, Kristina Husmark Persson, där man liksom pratade också om att se över de stöd som finns till lönebidrag, att höja dem och se över det och göra dem både bättre och mer anpassade till dagens arbetsliv, en väldigt viktig del. Sen tror jag en viktig del är också att man, det här att inte drabbas direkt som litet företag av sjukförsäkring, alltså sjukförsäkringskostnaderna, att det inte ska slå. Att man ändrar på det tror jag är viktigt. Sen finns det människor som behöver mer stöd, långt ifrån andra, men det finns en grupp. Det kan vara att man har olika funktionsnedsättningar som gör att det behövs kunskap på arbetsplatsen. Man behöver stöd. Det kan vara intellektuella, psykisk, svårare psykisk ohälsa och annat. Då finns det ju att jobba med support och employment, alltså att det hela tiden finns en stödstruktur, att man inte släpper personen, utan både arbetsgivaren och personen kan få hjälp hela tiden om något dyker upp. Och det tror jag är ett arbetssätt som vi måste ha för att många människor som idag inte kommer in på arbetsmarknaden ska kunna komma in. Och jag vet ju att Eskilstuna bland annat har jobbat, och flera andra kommuner jobbat jättebra med detta, och det har fungerat väldigt bra.
Men man släpper inte varken arbetsgivaren eller personen i fråga, utan man finns som kontinuerligt stöd, och det är våran lagstiftning. Eskilstuna hittar på ett eget bistånd enligt socialtjänsten och LSS som inte finns för att göra detta. Så där behöver vi ju ändra för att underlätta och få detta att funka. Ja, det var inte meningen att vara vitsig med funka. Jag bara blev så. Nu har jag fyra. Fem. Sen är det absolut streck, för klockan är nu 11:45. Så korta frågor, gärna. Jag vill backa tillbaka till det här med hälsoekonomi och investeringar. För det är väldigt märkligt att när vi pratar om människor och rehabilitering och hälsa, då är det en kostnad. Men om vi ska köpa stora maskiner eller byggnader, då är det helt plötsligt en investering. Och då, för det har vi en investeringsbudget. Men när vi ska, så att säga, investera i människor, och det kan handla om både förebyggande åtgärder eller det kan handla om rehabilitering, då är det helt plötsligt en kostnad, och då ska det tas på driften, och då är det ettårsbudget där. Alltså, finns ju möjligheter, och för man har ju sociala investeringsbudgetar i vissa kommuner. Varför kan vi då inte få en investeringsbudget i människors hälsa i sjukvården? Jag tycker det är dags för det nu. En kort kommentar, för vi måste komma vidare med. Absolut. Nej, men det går inte att säga tydligare än så här. Inger Ros, som sitter bakom dig, och jag skrev en debattartikel här om sisten där det står att hjärtsjuka får inte livsviktig eftervård och rehabilitering. Vi pratar inte om vad som helst. Vi pratar om att folk sitter i kläm, skadas, lider, dör därför att man inte får rehabilitering. Det är dags att faktiskt, om man nu har ambitioner som statsministern hade, då får man börja räkna på ett nytt sätt. SKL kanske ska redovisa rehabiliteringen som skiljer sig från och med nu till mandatperiodens slut i sina öppna jämförelser också. Det är också så att vi faktiskt klarar fler och fler. Vi ska veta att det finns en jätteinnovation i vården som gör att vi kommer att klara fler och fler, om folk kommer att leva längre med ganska mycket hinder, och som kommer att behöva stödet. Och hur jobbar man då långsiktigt? Det kommer bli en jätteviktig fråga. Jättekort. Jag tror också att vi måste hitta former för sociala investeringsfonder. Kommuner har jobbat med det. Jag tror inte landsting har gjort det, vad jag vet, i så hög grad. Men vi har ju också en lagstiftning som säger att intäkter och utgifter ska vara balanserade varje år. Bara om vi fick utsträcka det över flera år, så att säga, så skulle det vara väldigt bra, så att säga, att inte varje det enskilda året måste balanseras. Då det är ju liksom lagstiftning på nationell nivå som finns som låser lite, eller också får man revisionen på sig. När jag lyssnar på er som är inne i det här så väldigt, så tänker jag så här, vi är så rörande överens i det här rummet om vad som behöver göras. Varför händer ingenting? Och då, apropå det du sa, om man gör som man alltid har gjort så får man bara ett resultat. Då kanske man ska tänka så här, hur kan vi kommunicera det här på ett annat sätt? Så att det kanske på ett enklare och folkligare sätt. Så att det blir en fråga på dagordningen i media, till exempel. Det är inte för inte som media kallas för den tredje statsmakten. Och få upp det på dagordningen, på den politiska dagordningen, med en helt annan tyngd. Så att jag som då utomstående syn i det här sammanhanget, jag skulle vilja uppmana er att fundera på hur man tränger igenom bruset. Och inte med samma argument som man alltid har haft, utan med någonting nytt, någonting annorlunda. Tänka lite utanför boxen. Ja, tack. Där, varsågod. Ja, det var jag. Lena Ringstedt heter jag. Jag kommer från HSO i Stockholms län. Vi är ju en länsorganisation. Jag vill haka på lite grann det Anne Karlsson sa om det här med, och som också Sineva var inne på, livslångt vardagsstöd. För att det är väldigt krångligt för den som har fått en kronisk sjukdom eller en funktionsnedsättning att varje år hålla på och söka för att få den här återkommande rehabiliteringen som man behöver kanske för att fortsätta sitt arbetsliv, även om det arbetet inte är så många timmar i veckan, men ändå väldigt viktigt. Och som upprätthåller människovärdet hos den här personen som kan fortsätta jobba då. Så det skulle jag vilja att man tittar över någonstans. Jag vet inte vem. Vi har försökt diskutera det i vårt län, men det är svårt.
det är fel forum. Sen så var det, jag tror det var Sineva också som sa det här om patientorganisationerna, att det är viktigt att samverka med oss. Vi har haft ett par dagar här med bland annat om patientlagen. Vi har diskuterat hur man ska kunna folkbilda våra patienter, för det tror vi är väldigt viktigt. Patienterna eller de som är föremål för vården och för rehabiliteringen måste ha kunskap, och det kan vi göra tillsammans. Det finns olika sätt att göra det, men ett sätt som vi har fört fram hos oss, det är att man till exempel gör som i Norge, att man samverkar vård och patientorganisationer när en patient skrivs ut och har fått sin diagnos eller sin nya funktionsnedsättning som man inte har varit med om förut. Och på så vis så får man en kunnig patient som vet hur det är att leva i vardagen när man kommer hem, vilket man inte kan få om man bor i vården, för att det är lite svårt. Vi måste ha det där samverkan. Och den skulle vi vilja se mycket, mycket mer utav, och hoppas att vi kan, jag tror att vi kan komma långt med det. Ska vi ta en till? Yes. Fråga. Ja, så vi alla får chansen. Hej, Ann Zimmerborn Fleischer är funktionshinderforskare och lektor vid socialt arbete vid Göteborgs universitet. Jag vill också ta det här med livslångt vardagsstöd. Jag utbildar ju socionomer och funderar lite grann. Varför tas inte den gruppen upp och socialtjänsten som är samarbetspartner? Därför att det finns jättemånga som sitter här idag som behöver rehabilitering, men de kommer inte till rehabiliteringen därför att de får ingen personlig assistent. De får ingen som hjälper till. Varför tar ni inte med den gruppen för? Varsågod. Nej, men jag tror att det är så här att det är undermåligt på många, många delar. Alltså, vi behöver samverka i team på ett helt annat sätt. För mig, vi är överens om det mesta, Sneva och jag, i princip. Och det var faktiskt jag som sa det här om patientinvolveringen först den här gången, även om du brukar göra det, va? Därför att det är min absoluta övertygelse att den största förändringskraften är, vi är ju alla ibland patienter och närstående. Om man har varit närstående vet man kraften i det. Man behöver ta med teamet i alla lägen. Vi är på väg i det. Det görs mycket gott. Man ska inte kasta undan det. Men här behöver mätas och följas upp. Och det tycker jag att ansvariga politiker, det är skönt ibland att vara i fackförbund. Nu i det här läget är det så att vi ska ta vår del. Vi står beredda och vi jobbar tillsammans med läkarna och med andra bitar också tillsammans. Men här krävs att man mäter och följer upp, och ansvaret ligger på de som styr. Och precis som jag sa, alltså, så som rehabiliteringen är uppdelad så kan den försvåra, tycker jag. Det är därför jag pratar om det här med livslångt vardagsstöd. Och vi kommer att svara så när vi svarar i remissen. För jag tror att det där är jätteviktigt. Hur hanterar vi de som kommer att behöva ett livslångt stöd för att kunna ha hälsa i ett vardagsliv, så att säga? Men jag tror också att det här som Stefan lyfter fram, alltså, vi vill mycket mer, och vi har lyckats ändå att få ihop oss professionerna i vården att prata om det hälsa utifrån lagstiftningen. Vi pratar så mycket om sjukvården och det sjuka. Alltså, hur kan vi bevara det där friska och ändå må bra? Och där hälsoperspektivet blir väldigt viktigt. För jag kan vara väldigt sjuk och ändå känna att jag är hälsosam och tycker att jag mår rätt bra fast jag är sjuk. Och det där har vården lite grann glömt bort, tror jag. Så där tror vi att man måste ställa om. Vi måste ställa om och titta på individen. Mycket av lagstiftningen är ju byggd utifrån massor med människor. Men den där enskilda då, hur möter vi den? När ramen blir för snäv och vi inte lyckas. Det är där vi måste lägga fokuset, tror jag. Ja, jag tänkte säga till dig att det fick den här ingången, Bruno, på att det var nya socialförsäkringsförslaget som står här som en huvuddel att diskutera. Och där pratar man om Försäkringskassan, sjukvården och arbetsplatsen. Den är uppbyggd kring det, åter till jobb. Och det var det jag började med att säga. Det är alldeles för snävt. Vi måste lyfta rehabilitering för hela livet och för vardagslivet. Som både ni här och många andra har sagt. Va? Det tror jag är jätteviktigt att ta med i remissvar och annat. Däremot har ju SKL jobbat väldigt mycket med psykisk ohälsa-projekt. Och där har man jobbat mycket med det här samverkan. Där kommer socialtjänsten in, där kommer supported employment in, där kommer ett samarbete
som är mycket bredare runt. Att, för det är väldigt svårt, det är upplevelsen att människor till exempel med psykiska funktionsnedsättningar att komma in i jobb. Att människor med daglig verksamhet faktiskt kan gå över till ett lönebidragsjobb med det här stödet. Alltså, och då är det inte det som socialförsäkringsutredningen handlar om. Då är det något bredare än något annat, men minst lika viktigt tycker jag. Ja, därmed börjar vi. Ja, där fanns det. Ja, två stycken. Okej. Hej, jag heter Malin Andrén, kommer från Riksföreningen Grund i Göteborg. Vi jobbar i en förening som är unik. Vår förening jobbar med människor med funktionshinder. Där vi liksom har alla, alltså jag själv har funktionshinder. Och jag sitter som personalchef. Liksom, vi försöker också att jobba på det normala. Alltså att alla kan göra vad man vill. Och vi också jobbar med att man ska kunna få lönebidrag. Och vi har, alltså, vi arbetar riktigt, alltså vi som en arbetsplats. Men det tragiska är liksom att vi har lite medlemmar som liksom hamnar mellan stolarna. Vi hade nu i år, nu när vi hade Leva Fungera mässan, så hade vi en kampanj. Där vi hade som två stolar som var utställda. Som alltså hamnade från Arbetsförmedlingen och Försäkringskassan. Att man liksom, vad är det normala? Vad är man när man är sjuk? Liksom att bara för att man hamnar i system, att man blir utslussad från systemet. Liksom att, alltså det är befängt liksom att människor liksom gör det. Att, har man en medlem liksom som vill jobba liksom med daglig verksamhet. Men liksom blir skjutsad till Arbetsförmedlingen fram och tillbaka. Och människor blir liksom psykiskt dåliga för det. Så att det är alltså... Det som jag hörde idag med Stefan Löfven liksom, det är att det är viktigt, det är viktigt punkt nu att jobba för funktionshinder. Så jag blev rätt glad när han sa det. Att jag trodde inte han skulle säga någonting idag, men jag gjorde han. Vi släpper in Eva Nordin Olsson. Sen är det definitivt slut på frågandet från publiken. Och jag kommer från Autism Asperger-förbundet och frågar kanske inte utan mer medskickreflektion. Och det är två saker som jag vill tänka på. Det ena är utifrån patientlagen som har kommit och som vi då tycker är väldigt bra. Den delen som handlar om rätten till information och att vården ska försäkra sig om att patienten har förstått. Och vi har många med svåra intellektuella kognitiva funktionsnedsättningar som inte har ett talat språk, som i alla andra sammanhang använder stöd i kommunikation, alternativ kompletterande kommunikation. Det är en förutsättning för tillgänglighet i samhället. Tillgängligheten för vård och rehabilitering för den gruppen är riktigt dålig och det måste man göra någonting åt. Och det andra... så ett medskick, antingen så pratar vi rehabilitering för sig och habilitering för sig. För det finns en sammanblandning. Det stod någonstans i inledningen på seminariet också nämnt habilitering. Men det har vi inte berört. Och många har inte riktigt koll på vad habiliteringen är. Det ska jag inte alls gå in på. Jag bara säger att det är otroligt viktigt att ta upp. Ni nämnde det livslånga stödet. Jag skulle vilja säga rätt till habilitering hela livet, inte tidsbegränsade insatser. Habilitering är insats för att främja fortsatt utveckling mot ett rikt och meningsfullt liv. Kan ibland vara mot jobb också, men för många handlar det om meningsfullhet i vardagen. Okej, därmed börjar vi närma oss klockan 12 och vi fick ju några viktiga, tycker jag, medskick här till det fortsatta arbetet med de här frågorna. Och ja, vi har ju upprepat säkert 10 gånger det här med det livslånga stödet. Alltså att det är viktigt att, så att, säga, att se den här begränsningen som finns i det här utredningsarbetet och att vi måste ju som rörelse så här, lyfta fram också de sidor som inte innefattas i de överväganden som har presenterats. Och sen är det ju det här med investering, tyckte jag. Det fäste. Att se rehabilitering som en investering. Att man också kanske behöver tänka på det i de här ekonomiska övervägandena, att man tar in de tankarna.
Och sen var det ju lite funderingar, tyckte jag, omkring det här. Vad betyder det här för vården? Vad betyder de här förändringarna i hälso- och sjukvårdslagen? Vad kommer att bli följderna av de förslag som ligger? Det gäller ju för oss att vara väldigt uppmärksamma. Och någon nämnde det här med uppföljning som en viktig punkt. Ja, jag lämnar ordet till dig, Lars. Ja, vi fick ju inte svar på frågeställningen om det här handlar om politik eller juridik. För mig är svaret självklart, det handlar om politik. Ja. Men ibland så undrar man, liksom jag börjar undra, varför är det så stor politisk enighet om människovärdesprincipen och behovsprincipen när verkligheten ser ut som den gör? Kan man också fundera på. Stort tack ska ni ha, panelen. Ni var väldigt, väldigt kloka alla fyra. Jag hoppas att ni får någon stund i sommar att koppla av, och då har jag ett förslag på läsning här. Och har ni redan boken så får ni ge den till en vän i så fall. Tack ska ni ha. Tack så mycket. Tack. Tack så mycket. Tack. Och tack Ulf för att du guidar oss igenom.